Ey, jag visste ju bärs för fan. Hohoho! Bra skit alltså! Okej. Välkommen till studion. This is the shit. Hollow Gang började som ett skämt. Under namnet Heartbreak Boys. Jag hade aldrig gjort en enda låt förut liksom. Jag hade aldrig ens varit inne på att jag skulle göra musik. Konstigt bara så här. Någonting vi kom på fyllan, står folk och sjunger på klubben. The Hollow Gang för mig, alltså det är... Det känns som ett ganska naturligt projekt, alltså just musikmässigt. It's the birthday, den började streama som fan. Så nu har den 1,2 miljoner plays och Sony har kommit hit för att kika på oss. Just nu. Nej, det gör vi inte. Vi håller på och soundcheckar inför spelningen. Klockan 12 på idag så ska vi... Kan vi ha lite riggmusik? Nej, det blir shit. Vad är det? Är det rätt då? Ja. Ja, ja. Jag måste hålla gang hände liksom efter Jackie. Efter att vi hade varit där och jag hade träffat Albert for the first time ever, så drog vi till Insos studio. Hamnade vi där. Inso hade gjort ett fett jävla beat som jag la på. Och så kommer Albert in och bara förstör allt med sin sjuka refräng på birthday som är faktiskt originalet som vi kör idag liksom. Och sen blir det att vi gjorde klart låten och sen så kom låten ut och nu har den 1,2 miljoner plays. Lit. Vi har spelat birthday här sen andra demon. Exakt. Så på i koden. 7-8 månader har vi redan. Ja, alltså birthday har ekat längs väggarna sen urminnes tider. Du ska få stå här. Vilken jävla lista ni har alltså. Om du vill ha fler färs, typ av skita. Nej. Tänk alla de som vill komma och kolla på er som inte kan skriva en lista. Man kanske inte kommer in nu på grund av det. 50 nära vänner har vi. 4 plus på alla, så det är så här 400 pers vi känner ni väl. Det kommer bli en fet kväll. Kul att hålla och gang er på plats. Äntligen. Äntligen. Det går för lång tid. För lång tid. Men det kommer bli nice. Det kommer bli fett. Tack. Ja, här bor Hanna. Jag får gå in då. Hello. What's up? Här är Hanna. Hon heter Moody på Instagram. På riktigt. Nej. Anton. Fina turn up tonight. Han är naken under den här. Fuck yeah. Tack för alla. Det blir spännande. Då kommer inte alla in. Vad är det som har hänt? Vi har missuppfattat hur många vi får på listan. Så det var 50 men vi skrev 230. Vi fick från Dennis som skötte Jackie. Han bara, hej, ni får 50 på lista, max plus 4. Och då tänker vi, nice. Då menar han 50 namn och sen högst plus 4. Och vi bara, soft. Det är ju asbra. Och sen så skrev han nu och bara, varför har ni 230 pers på listan? Jag sa 50. Listproblemet, det är en evig jävla lista. Skriv det till din pappa typ. Hej pappa. Ja, bara, hej pappa, jag vet att du har stöttat mig 18 år och typ så här finansierat hela min början i musikkarriären, men du får betala inträde. Suck it, dad! Fuck you, no, man. Boys! Skrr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 
skjorta. Vad vill du ha för den?
Nej, men vi kommer lägga upp poster och alla de där vintage-grejerna sen typ. Och den där kommer hålla, alltså det är 4 000. Du får 4 000 nu. Ja. Jag älskar det, jag behöver punga det. Den är litt alltså. Det är fan den snyggaste skjortan. Då kan du ta den här, den är typ... Det är den jag har. Vet du hur mycket jag älskar den skjortan? Alltså jag har kollat på den varenda gång. Jag satt här igår med Hanna och typ tog på den bara. Alltså bara så här, bara tog på den. Alla belopp över 3 och 9 är plain swish. Det är bara små pengar. Alltså vänta, ställ dig kvar på en sån. Albert är bara skriter bara för att han har fått arv. Ja, exakt. Du förstår att det här är mina hyrespengar för juni. Brrrr. Stanera den helt enkelt. Jag tänker bara vi behöver champagne, tänker jag. Alltså såhär, spontant bara. Nej, det är samma. Ja, du har, du vet. Ja, okej, jag vet inte ett skit, så det är... Säg inget till Anton bara, fan vet att jag har det. Woo! Vi ska försöka med Colombia-gänget på Jackie. Och sen så spelar vi om drygt 4 timmar. Nej, det är lite nervöst här då. Men det kommer bli jävligt kul att se vad de säger. Ingenting under hjärtan och se egentligen. Inget jävla ärende, va? Jag håller inte med. Hej, man! Det går bra, det går bra. Vi är fortfarande håller på, men vi ska ner till backstage nu och snacka lite mer, dricka lite. So we've been chatting a bit, you know, about the vision, about the music. Look at this door. Wait. Hey, that's so dope! Ja, men det har gått jävligt bra. Alltså, de vet ju exakt vad de håller på med. Nej, jag har svärt mitt liv alltså! Så att de inte hänger sig, eller var det bara på den här då? Hej! Jag har tagit ut den, det är sånt water. Hej älskling! Hej! Sista dagen innan lärning. Har man inte... Alla familjer var här? Nej. 30 minuter till show. Ja. Ja. På scen. Ja. I båset. Fan, en kvart kvar alltså. Kör. Jag är fett nervös. Det är min första... Första gången jag gjorde live. Never dash it to each other. I'm alone in my bed. You're so. Fattar du hur länge vi har hypat detta? Alltså, fattar du hur länge vi försökt få till detta? Vi har arbetat för detta ett år. Mm. Ett år för att komma hit när vi är nu. Ettan, två. We go hard in the motherfucking calls. 2 fucking minuter till. Alltså. En riktigt god kram gör mycket alltså. Det är dags eller? Vi kör. All right boys. Slumber, never living under. From the corporate, we've been going hard.
knows where is a motherfucker. Oh, let's go! Okej, okay, kom igen. What you guys call that? Fucking success on that, yo! Överallt, ja. Det var... Den, så här, den nivån jag kände var att då kommer det bli riktigt jävla bra. Du tiodubblade den. 100 gånger. Hey guys! We're going to go find you! Great energy! Thank you. Cool. Thank you. Yeah, you're gonna have a party tonight with your friends? Perfect. Yeah, we're gonna get the drinks wasted. Yeah. I mean, if you have this kind of backstage. Right, you need to use this. Like, don't eat too much. Take. Take. Vad tyckte du om Mikael spelning? Jag tyckte den var jävligt grym. De hade bra energi. Det var kul att höra Inso sjunga för första gången live. Vi har många vänner som gör musik, ja. Men de är ju någonting utöver det andra. Alltså det är verkligen såhär, vi känner i oss att de kommer lyckas och bli stora liksom. Inte bara alltså, det, men bara det att det, liksom, men, det är på riktigt, de har hittat rätt i ja. Liksom det de gör. Jag hör mig. Hur är det? Jag intervjuade honom. Anna, vad tyckte du om spinning? Jag är typ blown away. Jag trodde inte alls att det skulle vara så bra. Det var så jävla bra. Ja, alltså det var så jävla bra scener bara typ. De har ändå bara spelat en gång. Exakt. Jag hade högre förväntningar innan, men det var ändå... Ja, det var, alltså energin ja. Typ var helt sjuk. Exakt. Hold alltså. Jag är så imponerad av er. Alltså, ni blow my mind. Hallå. Jag älskar dig. Ja, jag älskar dig med. Snacka i veckan. Nej, nej. Inte, vi ringer er, utan let's hop on a call this week.